Hejsan och välkomna tillbaka till mig på JOV Marketing. Willis heter jag. Vi håller på att jobba lite grann nu med de här första lektionerna i FreeCAD. Och det här blir då en lektion 2 eller avsnitt 2. Jag har startat om som sagt lite grann från början med lite enkla skisser för att lära oss tillsammans hur man använder FreeCAD. Idag ska vi ta fram en liten detalj. Jag har här ett fäste till en GoPro-kamera. Och jag ska göra ett litet fäste, om man kan säga halva den här delen. För att kunna fästa upp kameran i ett stativ. Så det ska vi pyssla med idag. Och så vi börjar väl som vanligt med att vi öppnar FreeCAD. Återigen då har vi startat upp FreeCAD. Vi börjar med att skapa ett nytt dokument först. Och så byter vi arbetsbänken då till Part Design som vi ska jobba i. Vi går upp och markerar Unnamed och så sparar vi den. Och vi kan döpa den till kamerafäste. Och så börjar vi då, eftersom vi ska göra en detalj bara, så gör vi då en kropp. Vi lägger en skiss. Nu jobbar vi i XZ-planet. Och här hämtar vi då skapa skåra, heter det i det här programmet. Så lägger vi en liten skiss sådär. Kan dra ner den lite grann. Och vi vet att vi har en diameter på ringen här på 15. Vi har ett avstånd från den övre kanten till centrumpunkten på 25. Men vi har i dagsläget ingen referens här uppe. Så vi måste lägga en referens. Då tar vi den här lilla pricken. Och så lägger vi den på den vertikala linjen. Vi markerar den, går ner på linjen och så tar vi det här verktyget som plockar ner pricken till linjen. Sådär. Vi tar den pricken, markerar centrum och avståndet där blir 25. Sen ska vi plocka bort de här delarna. Och då kan man göra så här att man tar den punkten och lägger upp den på linjen också. Vi markerar klippverktyget. Och så tar vi bort den här delen. Vi tar en linje och så lägger vi ihop de här två igen. Nu har vi fått den som vi vill ha den. Vi ska lägga en liten ring här också. Eller ett hål rättare sagt. Så vi går upp och hämtar ringverktyget. Och gör en litet centrum där. Och vi vet att det här är 5,3. Så vi sätter en diameter på 5,3 där. Och vi har ett avstånd på den som är då exakt. Vilket gör att vi kan bara godkänna de här två. Och vi har ett avstånd från den ringen. Vi ska se om det är något mer som vi har glömt. Här ser vi att vi har lite grann som vi inte har ställt in. Så vi börjar med att placera upp de prickarna på linjen. Och då fick vi den att stämma. Då har vi 0, den fully constrained. Vi väljer stänga eller close. Och så ska vi fylla med material. Går upp på pad. Och så väljer vi att den ska vara symmetrisk till plan. Och så ska den vara 15. Där har vi skapat första lilla skissen. Nu ska vi göra lite olika snitt här igenom. Så vi väljer en ny skiss. Och den ska vi då lägga i centrum i mitten här. Så vi väljer det planet. Och här ser man ju då att den ligger i centrum. Vilket gör att vi måste plocka ner skissen så att vi ser
vad vi håller på att jobba med. Och då kan man använda det här verktyget som är visa snitt. Och då kommer vi ner till våran skiss. Vi börjar med att lägga lite referenser. Vi tar det här verktyget och så lägger vi lite en referens här på kanten så vi får en punkt här uppe. Vi hämtar det här verktyget som är freehand rektangel. Så vi plockar ner den så att den ligger horisontellt mot den övre delen. Och vi vet att det här avståndet ska vara då 3 mm, men vi ska ha lite smalare, så 2,8 lägger vi där. millimeter. Och den här är avståndet 3, men det ska vi ha lite bredare, så 3,3. Och vi vet att det här avståndet ner till botten är 17. Jag följer constraint igen. Och det innebär att vi väljer close där. Och lägger man då musen över sketchen så ser man att den ligger där den ska vara. Markerar den och så klipper vi ut. Här ser vi att när man då väljer att klippa ut så går det alltid från neråt, alltså från sketchen, inte framåt. Men däremot om vi bygger ut, då blir det häråt. Men nu ska vi ta och centrera den symmetriskt i plan först. Och vi går upp och väljer typ här, dimension, genom alla. Då har vi fått första snittet. Men vi ska ha ett till. Och då väljer vi OK först, så vi godkänner det sista vi har gjort. Vi väljer pocket och spegling här uppe. Då speglar man det här snittet så att det blir centrerat mot andra sidan. Och så OK. Där har vi nu gjort första fästet. Nu ska vi lägga dit en liten kloss kan man säga, eller en liten utbyggnad så vi får plats med muttern där. Vi markerar ytan som vi vill lägga skitsen på. Och så lägger vi en sketch. Vi behöver ha en referens så att vi vet var centrum ligger. Då hämtar vi det verktyget. Och så lägger vi en referens. Så vi ser vad centrum är. Och nu hämtar vi hexagon. Eller polygon. Det finns olika såna här modeller. Som ni ser så finns det fler att välja på. Men vi ska ha den här sexkantiga. Vi går in i centrum. Och så lägger vi ut den. Vi behöver rikta upp den här så att den blir vertikal. Då använder vi det verktyget. Och det här vet vi att det är 8 mm. Och då väljer vi alltså 8,2. Som jag nämnde tidigare så behöver man lägga 0,2 mm. För lägga 8 då blir det exakt och då får man pressa in den produkten som man ska ha där. Vi ska ha en liten ring till för vi ska bygga ut en liten kloss. Så vi kan lägga den där. Det här kan du själv bestämma hur långt ut du vill ha den. Men jag lägger den på 12,5. Vi kan lägga den på 12 förresten. Och så close. Vi bygger ut den med material. Och den ska vara då 4,8. Då har vi skapat en liten hållare för vår mutter. Nu ska vi bygga vår lilla detalj. Vi ska börja med förresten att snygga till lite i kanterna här först. Och då väljer vi trådram. De här linjerna först. Kontrollknappen nedtryckt.
Så där så väljer vi då avrundning. 0,5 tar vi där. Vi går tillbaka och väljer platta linjer. Då har vi fått lite avrundning på de här. Då är det dags att bygga vårt lilla fäste på den här. Och då väljer vi en ny skiss. Vi fortsätter att lägga den på, ska vi se vad det planet heter. Det heter så mycket som YZ-planet ska vi lägga den på. Vi väljer kameran igen. Eller visa snitt. Vi går in och väljer de här så vi har punkter att gå på. Så vi har markeringar. Då går vi och använder någonting som heter polyline. Vi börjar här borta på kanten. Och så gör vi en rough modell här. Så vi ska ta och snygga till de här kanterna så att de blir vertikala. Använder vi det verktyget. Och där ser det bra ut. Vi tar ett avstånd på den här på 4 mm. Valde jag fel. Vi tar bort den där. På den. Vi ska ta det avståndet här emellan på 4 mm. Och så tar vi den punkten tillsammans med den och vertikala linjen och de ska vara centrerade mot varandra. Det här avståndet, det sätter vi på 2,5 mm. Och den tillsammans med den ska vara lika. Vi har ett avstånd här. Och det vill jag att det ska vara 1,7 mm. Den tillsammans med den ska vara lika. Och här emellan ska det vara 12 mm. Och så ska vi centrera dem mot den vertikala linjen. Vi vet att den här ska vara 20. Och då kan man centrera dem också mot den vertikala. Och det avståndet ska vara 3 mm. Nu har vi skapat fästet. Vi väljer close. Och så bygger vi med material. Vi centrerar det. Och det ska vara 15. Så där. Då har vi fixat vårt fäste. Vi ska göra en liten detalj till här. Vi ska få en lite starkare del i botten här. Då markerar man de här två. Så tar vi avrundning. Kan man ta lite kraftigare där. Och vi ska ha den tillsammans med den. En avrundning på 0,5. Vi ska också fortsätta lite grann och ha en lite starkare yta här. Vi markerar den lilla kanten där. Och en avrundning på 0,5.
Vi lägger även en längst ut här. En avrundning. Och så okej. Så där. Nu har vi fixat vår lilla detalj. Och så ska vi ta och skriva ut den. Och så ser vi hur den blir när den blir färdig. Så där. Då var vi tillbaka igen och ska avsluta den här filmen med att visa upp då den här lilla detaljen som vi har byggt i FreeCAD. Där man då kan använda, sätter i en liten mutter och så kan man använda den här lite detaljen att fästa kameran på ett stativ. Mycket kul att jobba med små detaljer, små prylar. Och jag återkommer med fler detaljer, lite fler roliga saker vi ska bygga. Så att vi lär oss tillsammans. Men som sagt, hör gärna av dig om du tycker om du har andra idéer, tips, saker som du gärna vill se hur man gör. Skriv gärna så gör vi den tillsammans i FreeCAD. Det vore kul om du hörde av dig och du hade frågor. Hur gör man en sån här produkt? Hur bär man sig åt? Och det är egentligen bara fantasin som begränsar vad man kan göra i CAD i 3D. Så hör gärna av dig och sen då hörs vi. Håll till godo. Hej!